Alltid. Då står jag här med Erik Selén, förbundsordförande i Svenska Scoutförbundet, och Josefin Larsson som sitter i Nykterhetsrörelsens Scoutförbunds förbundsstyrelse. KM Scouts förbundsmöte har just beslutat sig att köra all in i arbetet med en ny riksorganisation. Vad är din spontana reaktion på det beslutet, Erik? Jag är naturligtvis jätteglad. Jag tycker att det är kanon och jättekul att vi har fått ett förbundsmöte med många kårer, många distrikt som har gett sitt till stöd för den här processen som vi har jobbat med ett tag. Det känns jättekul och är ju det första beslutet egentligen sen Scout och resursmöte höstas att vi går mot en ny riksorganisation. Det känns jättekul. Josefin, du får samma fråga. Mm. Vad är dina känslor just nu? Ja, jag tycker mest att det känns, som sagt, som jag sa igår, som en bekräftelse på det beslut som togs på rådets årsmöte, och att KM tydligt visar att de är en av motionärerna, att de står bakom och går före i det här arbetet. Vad händer nu? Vad är nästa steg i den här processen som du ser det, Erik? Ja, den här helgen har vi också ett annat årsmötesbeslut från FA Scout som också har förbundsmöte samtidigt i Uppsala som vi inväntar. Och där har vi fått positiva indikationer just nu. Vi inväntar med spänning beslutet de ska fatta. Och därefter har vi så att säga vetskapen om vad två förbund säger i den här frågan. Och arbetet fortsätter, skulle jag säga, med två förbunds tydliga mandat i ryggen, så fortsätter vi arbetet fram till sista helgen i maj där vi ska försöka se hur det slutgiltiga förslaget ser ut. Vad blir NSFs nästa steg nu efter den här helgen? NSF fortsätter ju att arbeta i samrådsgruppen och med det stadgeförslag som håller på att tas fram. Och försöker påverka där och se hur vi kan göra bästa möjliga lösning för alla förbund. För det har ju KM också understrukit idag, att det är viktigt för dem att alla förbund är med på banan. NSF är ju det förbundet som är sist med att ta beslut innan Svenska Scoutförbundet beslutar om det som blir förslaget, så att säga. Och då kommer vi veta hur de tre andra förbunden ställer sig. Och idag så vet vi hur de första har ställt sig. Hur tror du att de besluten kommer att påverka ert beslut så småningom? Jag tycker det är ganska svårt att säga, för att NSF är ganska starka i sin egen vilja, och jag tror inte att vi kommer automatiskt rösta för bara för att fyra eller tre tidigare förbund har gjort det, utan jag tror att vi kommer utgå ifrån all fakta som finns dit processen har tagit oss när det är dags att fatta beslut. Nu fortsätter diskussionerna här på förbundsmötet i Borås i andra frågor, och vi ska försöka hitta lite fler reaktioner från golvet. Tack så mycket för det. Tack.